Vad har man den här nu då? Välkommen in till årets magiska julbak. Jag ska göra riktiga marshmallow. Mm. Cheesecake med smak av lingon. Och låt dig bli inspirerad. Man får ju smaka. Vad gott det är med marshmallow. Mm, det är gott för mig. Dessertmästarnas jul, torsdag klockan 8 på Kanal 5. Ullared, julen är här. Torsdag klockan 9 på Kanal 5.